Jag får frågan hela tiden. Hur vågar du vara öppen med ditt bruk? Är du inte rädd för polisen? Polisen kommer komma för dig. Du borde fly från Sverige. Okej. Låt mig berätta om mina erfarenheter med polisen. Jag är i en väldigt unik situation eftersom att ingen annan i Sverige vågar vara öppen med sitt bruk av anabola. Detta har lett till att många andra som tar grejer kommer till mig och pratar. Och det har blivit väldigt tydligt att de absolut allra flesta är skiträdda för polisen. Själv så är jag som absolut mest rädd efter att jag pratat med någon annan som har skrämt upp mig. Eller egentligen så är det bara då jag är rädd. Och det går över rätt så snabbt för att jag inser att det är inte mina rädslor utan det är den andra personens rädslor som reflekteras på mig. Jag ska vara helt ärlig, jag är så orädd för polisen att jag vet inte ens vilka straff som jag kan få för det jag gör. Jag har hört folk säga att man kan åka i fängelse nu och att det blir skärpta regler och så vidare. Och sanningen är att jag har ingen aning, jag har inte ens kollat in på det för att det ändrar ingenting för mig. Och om det skulle vara så att det kommer konsekvenser, då får jag ta det när det kommer. Och det hjälper ingenting för mig att gå runt och vara rädd för polisen. Någonting som jag hör hela tiden är när Nettis klagar på folk som tar anabola men inte är öppna med det. Jävla fake Netty, ja, var öppen med det, du kan i alla fall vara ärlig med vad du gör och så vidare. Men jag har talat med tillräckligt många Nettis för att veta att de absolut flesta hade egentligen själva velat ta grejer men att de inte vågar. Vad får dig då att tro att du skulle våga vara öppen med att du tar grejer ifall du inte ens vågar ta grejer från början? Det finns olika nivåer här, okej? Okay? Och de allra flesta som är Netty som har tränat 2 år eller mer och läst på lite grann om ämnet vill oftast egentligen börja ta saker men vågar inte. Och det finns självklart alltid en jättebra ursäkt, jättebra anledning för varför personen inte vill ta grejer. Och jag respekterar det, jag har ingenting emot det. Men du som Netty har ingen rätt i detta landet att peka på någon som tar grejer och säga jävla fake Netty och att du borde vara öppen med det om du själv inte ens vågar ta grejer från början när du egentligen hade velat. I mina ögon så är ni alla fegisar. Jag har haft ett antal interaktioner med polisen och jag ska gå igenom dem i denna videon. Självklart så har jag träffat polisen vid kortare tillfällen och mindre signifikanta tillfällen och situationer. Så jag kommer bara gå igenom det märkvärdiga i denna videon. Det första märkvärdiga tillfället som jag stötte på polisen, det var när jag var på väg till gymmet för att köra träningspass med motorcykeln. Och jag vill säga också att det var bara 40 vägar, det var inget speciellt, jag var inte ute på motorvägen. Så jag körde till gymmet och precis när jag hoppade av motorcykeln vid gymmet och jag skulle gå in så kom det upp en van mot mig. Och det var då en civil van då. När jag såg den komma så förstod jag ju direkt att det kändes lite konstigt. Så jag liksom låtsades gå så naturligt som möjligt mot gymmet. Men de tutade på mig. Och då var det uppenbart att det var polisen. Så jag tog av mina solbrillor och mötte polisen så trevligt jag bara kunde. Och försökte samarbeta så bra det bara gick. Även fast jag fick känslan av att en av poliserna verkligen ville sätta dit mig. I den situationen så hade jag tur. För att det fanns flera saker som de egentligen hade kunnat sätta dit mig för. Men de var så fokuserade på min motorcykel och de var verkligen ute efter att hitta att den var olaglig på något sätt. Så polisen gick runt motorcykeln och kollade in allting så noggrant det bara gick. Han hade en checklista han checkade av och kollade så noggrant det bara gick. Och han lyckades inte hitta någonting som var fel på motorcykeln. Men det var verkligen en lättnad för mig för att de valde att kolla på motorcykeln. Men om de hade valt att kolla på mig istället så hade det kanske kunnat bli mer problem. I alla fall, jag tyckte att poliserna i den situationen var väldigt trevliga, de var lätta att prata med och jag kom bra överens med dem. Även fast jag fick känslan av att den ena polisen var ute efter att sätta dit mig så var de ändå väldigt trevliga. Jag tror egentligen att han ville sätta dit mig lite grann för att han störde sig på mig. För att ja, men det kom en ung kille med motorcykel som kör i t-shirt utan hjälm, motorcykeln glänser. Jag tror inte det finns något annat sätt att säga det än att jag såg ut som en riktig douchebag och han störde sig. Den situationen gick jävligt smidigt och det var absolut inga problem överhuvudtaget. Och jag fick känslan att så länge jag samarbetar och jag inte försöker käfta emot så ska det vara lugnt. Den andra situationen var jag inte på plats men polisen kom och letade efter mig. Det var nämligen så att efter reportaget i Expressen så kom polisen till mitt gamla hemmagym, Victoriastadion i Lund. Och letade efter mig. Men jag var inte där för jag var i Marbella. Och hade det gött. I alla fall så ledde detta till att jag blev bannad från gymmet. Så jag får inte längre träna på det gymmet. Jag är inte välkommen dit. Vilket jag ska vara helt ärlig och säga att jag tog faktiskt lite illa upp. Jag tog det lite personligt. För att jag har varit på det gymmet ända sedan jag var en liten knatte. Och jag har promotat gymmet jättemycket på min YouTube-kanal. Och jag hade många vänner där som jag tränade med. Och jag kände mig som en del av samhörigheten på det gymmet. Och att de sen kickade bort mig från gymmet över att polisen kom dit och letade efter mig
tog jag faktiskt lite illa upp över och jag har fortfarande lite dålig smak i munnen om jag ska vara ärlig. Jag tror att anledningen varför polisen kom och letade efter mig efter reportaget i Expressen inte var det egentligen att de ville sätta mig på plats eller vad det än var, utan jag tror att polisen kände att de inte hade något val. Efter reportaget i Expressen så tror jag att polisen upplevde att om de inte hade gjort någonting så hade det varit fel av dem. Och att de kände sig tvingade i den situationen att göra någonting. Men jag tror egentligen inte att det var så att polisen var jättetaggade och motiverade på att komma och sätta dit mig. Utan jag tror egentligen att det bara blev så för att de kände sig tvingade. Detta var runt årsskiftet mellan 2022 och 2023. Så det var rätt länge sedan och polisen har inte kommit och letat efter mig nu. Jag har inte haft någonting med polisen att göra. Förutom i en annan situation som jag kommer komma till sen. Men i alla fall, jag har inte haft några problem med polisen sedan dess. Och de har inte kommit och letat efter mig på gymmet, de har inte knackat på min dörr, de har inte haft någonting med saken att göra. Vilket egentligen är fullständigt rimligt, för att det borde ju innebära att varför skulle polisen slösa sin tid på mig? Jag är längst ner i kedjan av kriminalitet. Jag spelar så sjukt liten roll i den stora bilden när det kommer till mitt bruk. Och dessutom så gör jag inte illa någon annan. Jag gör ingenting egentligen som är fel. Och jag tror att polisen själva fattar det. Och att enda anledningen varför polisen skulle komma och leta efter mig eller göra någonting skulle vara då för att de känner sig tvingade att göra det. Och om polisen vill ta någon som är på anabola så är det inte svårt. Det är inte svårt för polisen att hitta någon som fortkör. Det är inte svårt för polisen att hitta någon på anabola. Det är inte svårt för polisen att ta någon som knarkar. Det är så sjukt jävla lätt för polisen att plocka människor ifall de vill plocka människor. Men vad är syftet egentligen? Och dessutom så finns det ingen som tjänar på det. Polisen skulle förlora på att komma och försöka plocka mig för detta. För att de skulle få dålig publicitet. För jag har ändå en hyfsad publik nu på mina sociala medier. Och den absolut största majoriteten inser och förstår och uppskattar det jag gör. Och jag tror att de allra flesta förstår att det jag gör skadar ingen annan. Och att det jag gör egentligen inte är någonting fel. Dessutom så vill jag tillägga att jag känner poliser. Jag har vänner som är poliser som jag pratar med. Och det är egentligen ingen som känner någonting konstigt där. Utan polisen är också människor. Och jag vill även tillägga att jag ser polisen som mina vänner. För att polisen finns egentligen faktiskt där för att skydda mig. Och för att hjälpa mig mot kriminalitet. Så jag och polisen, vi är på samma sida. Vi vill samma sak. Vi vill ha en bättre värld. Vi vill ha ett bättre samhälle. Skillnaden är att polisen kan bli tvingad till att göra vissa saker. Polisen kan tvingas att komma och hämta mig, även fast vi har samma mål och egentligen vill samma sak. Vi vill ha en bättre värld, vi vill ha en säkrare värld, vi vill ha en tryggare värld. Vi vill att alla ska kunna leva säkert. Jag ska vara väldigt tydlig här. Om det är så att polisen försöker sätta dit mig och plocka dit mig och göra ett exempel av mig, så är det de som kommer förlora på det mest. Ifall det är så att polisen skulle bestämma sig för att vara riktiga jävla rövhål och gå på mig och försöka stoppa in mig så jag får sitta inne, då är det de som får dålig publicitet. De tjänar inte på det. De förlorar bara på det. När jag gick ut med att jag tar anabola och blev helt öppen med det, så hade jag en förhoppning av att alla skulle få se att jag överlevde. Det är inte så jävla fruktansvärt. Jag har inte fått en massa problem. Jag har inte fått en massa skit. Det enda jag har fått som är en negativ konsekvens av detta är sura 14-åringar på TikTok som hatar på mig. Vilket självklart är väldigt svårt att ta på allvar. Men i övrigt så har jag fått massiva mängder respekt. Och vart jag än går så är jag väldigt respekterad numera. För att folk vet om att det finns integritet i detta huvudet. Och framförallt så vet folk att jag styrs inte av rädsla. Så med den respekten som jag får hela tiden för att jag är den jag är och för att jag är öppen med vad jag gör. Och dessutom att jag inte har hamnat i någon skit för detta. Så hade jag hoppats att fler människor skulle våga vara öppna med det. Men det verkar inte vara någon annan som har vågat haka på. Även fast jag har sparkat in denna dörren helt jävla ensam, så vågar fortfarande ingen haka på. Självklart så är det inte en dålig människa för det. De är säkert jättesnälla. Det enda jag menar är att det är svårt att visa respekt för en fegis. Och by the way, för att återkoppla, Nätis, ni har ingen rätt att säga detta. Det är egentligen bara jag som har rätt till att säga detta. För att Nätis, ni är för fega för att ta grejer ens från början. Och fake Nätis, ni vågar inte vara öppna med det. Så jag känner skyldigheten att säga detta. För att det finns ingen annan person som är i den situationen som jag är i. Det finns ingen annan som kan säga det. Och vad fan händer med mod? Det är okej att vara rädd, men man måste vara modig. Men folk har fan ingen jävla pung någonstans.
Jag växte upp med filmer när hjälten var modig. Hjälten blev hjälten för att den vågade möta monstret. För att den vågade göra saker som de andra inte vågade. Det var så jag växte upp. Det var det jag såg upp till. Det var det jag ville bli. Är det bara jag som växte upp med de där filmerna? Min observation i detta landet är att budskapet är att det är okej att vara feg. Hela detta landet är fyllt med fegisar. Det andra tillfället som jag hade en interaktion med polisen var lite komiskt. Och egentligen så bevisade detta poängen som jag försökte ta fram tidigare. Det var nämligen så att jag hade kört med motorcykeln in i Sankt Hans backar på cykelvägar där jag uppenbarligen inte får vara med motorcykeln. Och jag hade kört in på en lekplats eller ett sånt utegym. Och jag tränade lite grann, jag gjorde en rolig video, jag kan skicka upp lite klipp här uppe. Och jag stod på lekplatsen och burnade med motorcykeln. By the way så låter min motorcykel lite grann också. Så medan jag stod och burnade med motorcykeln och motorn gick på högvarv så såg jag där borta två bilar komma mot mig och jag såg direkt att två polisbilar kör mot mig. De har 100% hört mig. De har 100% sett mig. Och där står jag i en fucking Spider-Man direkt. Och bränner med motorcykeln. Så det jag gjorde var att jag stängde av motorn. Jag satte mig på motorcykeln. Jag kollade polisen rakt in i ögat. Nickade mot dem. Gjorde så här. Visade liksom att jag filmar. Och polisen bara kollade på mig. Skrattade och kollade ner så här. Och körde vidare. Och det där är en sån typisk situation där polisen hade kunnat välja att sätta dit mig. Men för att jag var tydlig, kommunicerade med dem och visade att jag menade inget illa. Jag ville bara väl, jag ville inte bråka. Och därför så valde polisen att bara låta det glida. Och med det så vill jag avsluta videon med att säga att jag är inte dugg rädd för polisen. Och jag tror att om man har social kompetens, man kan kommunicera tydligt, man pratar bra och man vill väl. Så kommer jag aldrig att få problem med polisen. Så länge polisen inte blir tvingad från något annat håll att sätta dit mig. För polisen kan sätta dit mig ifall de vill. Men jag tror inte att polisen vill det. Utan jag tror att den enda situationen som det skulle kunna gå snett är ifall polisen själva hamnar i kläm och inte har något annat val än att sätta dit mig. Och det finns inget syfte för mig att gå runt och vara rädd. Som du säkert förstår efter att ha hört denna videon och hört mig berätta om mina historier så är jag väldigt öppen med mina åsikter och mina erfarenheter på denna kanalen. Så du får jättegärna prenumerera på kanalen för mer content. Jag skickar ut minst 4 stycken videos varje vecka. Och ofta 5 eller 6 ifall jag får tid med det. Och dessutom så skickar jag ut korta videos, 10 stycken om dagen. Så det kommer hur mycket content som helst på den här kanalen. Kanalen har vuxit som fan fram tills nu och den fortsätter att växa. Så haka på tåget redan nu och följ en av de snabbast växande YouTube-kanalerna i Sverige. Puss!